Hej och välkomna till en ny veckas vlogg med Robban och Jeanette, Glamping Explorer. Vi har vaknat upp här i Ulricehamn. Här landade vi. God morgon! Ja, hej, Har god du morgon. redan kört igång? Ja, jag var så taggad och berättat för dig. Det händer så jävla mycket och vi har varit med om så mycket den senaste tiden. Jag har ju landat i Sverige, vi har varit här hemma ett tag. Jag kan inte stå här och babbla i ett intro. Nu kör vi eller? Nu kör vi! Ja. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury adventure in every moment found. Ja, men här är vi på Bauergården och ska ha en underbar helg. Ja, Caravan Club Småland har vi bjudit in oss för att vara med och hänga med dem i helgen. Jättekul! Så vad vi ska göra nu? Nu ska vi gå upp och kolla på manöverkörning. Ja. Och jag är för blyg för att köra. Jag vill inte. Ja, men vi har inget fordon för det. Nej, vi har inget fordon. Eller det har vi kanske... ju. Det ser ni egentligen. Så egentligen är det bara att ta Blackie och... Nu är de på väg upp här. Ja. Och vet du, vi kanske är för blyga, så vem vet, vi kanske kör som fasen där uppe. Så häng på, vi filmar lite tänker Ja, vi ska filma lite och se hur det fungerar. Här kommer de. Ska de köra lite manöver med sina husbilar här nu. Kommer Angela och hennes man. Och det kommer nästa man på rakning. Hej! Nu sov vi gott. Här är deras Ja. manövervagn. Vad säger du, Jeanette? Här ser vi coolt ut Ja. här. Där ska de öva fickparkering. Det gick ju bra ju. Ja, det var lite tajtare än normalt. Ja. Fick vi ta om lite. Ja. Den här har du en liten... ja. Angela ska köra här. Det är nyttigt att öva i en annan miljö eller en verklig miljö. Det är här du får göra dina misstag. Det är bättre att man gör dem här. Då har vi tittat färdigt på manöverkörningen. Det var många som var jätteduktiga. Ja, nyttigt, väldigt nyttigt. Så det är någonting man kanske ska tänka på att man ska göra och träna på. Jaha. Ja, Härligt. det blir någon annan gång. Men nu ska vi väl gå in och få i oss lite lunch. Lite god mat känner jag. Lite lunch innan vi ska prata lite inspiration med de här Caravan Club Ja, medlemmarna. Så vi taggar till här nu tror det jag. gör vi. Ja, vi tänkte vi riggar upp lite grann. Antingen ställer du dig lite, backar du lite till så folk kan komma. Så det blir där bra. Här tänker vi även att på bubbel- och babbelträffar att vi kan ha lite aktivitet. Det är fint här.
under eken eller vad det är för träd. Det blir bra. Vill du räcka över mikrofonen till Dalum här då? Tobias, man är lite rädd för micken. Hör ni mig? Ja. Tobias heter jag. Jag är en av grundarna till det här lilla företaget Dalum. Och vi kommer inte från Dalum i Västergötland. Utan det var nämligen så här att jag och min kompanjon Daniel, vi var ute och jagade uppe i Älvdalen. Där vi håller till mycket. Och där finns det ett lokalt språk som heter älvdalska. Så när vi kom på vårt företag, då ville vi ha en anknytning till Älvdalen. Och Dalum betyder Dalarna på älvdalska. Så det är liksom bakgrunden till oss då. Och våran idé... Våran idé, det är att våran kärnprodukt är en sån här stekhäll som du lagar mat på ute. Och traditionellt så är de här stekhällarna väldigt tunga och otympliga att bära med sig. Så våran vision var att när vi skulle ut och jaga eller vandra så skulle vi orka bära med oss den här på turen. Så vi har tagit ner vikten på de här produkterna, säg 30-40% mot traditionellt vad stekhällar brukar väga. Och det är en fördel inte bara om du ska ut och vandra, utan om du vill hantera den så är det lättare att hantera. Så det är lättare att bära, lättare att hantera. Och för er som har husbil så kanske vikten också av vikt, så att säga. Den bara kom! Tack! Så våran minsting väger bara 1,4 kilo med ben. Alla produkter, förutom väskor, är gjorda i Sverige. Så det här är stål från Kiruna-gruvan. Sen skickas det ner hit till Småland för att pressas och svetsa på några sådana här benhållare. Nu tänkte vi rulla mot någonting som heter... Larssons livs i Sexstrega. Ja, vi ska besöka dem och de har ju världsgoda revben så vi får se om det finns några revben i disken här idag. Men dit rullar vi nu i alla fall. Ja. Så nu kör vi. Ja, men Det är ett samhälle på något Ja. sätt. vi har åkt en väg som vi aldrig åkt förut. Vi åkte över Hillared och jag tycker det är roligt när vi åker runt så här att man kör lite olika vägar och ibland är det gamla govingar eller så kommer man till helt nya vägar och nej. Ja, det är det som är lite roligare när man är ute och åker. Det är inte bara att campa och stå still. Det är mycket. Man ser så himla mycket. Men vi gillar ju det att sitta så här och köta bil. Ja. Så tänker man så här, ja det är väl fint. Men där har vi en husbil som står redan där framme. Ja. Här ska ni veta. Här är smaskiga grejer. Ska vi se om vi får plats här då med hela vårat Annars ska vi ägg. ställa oss där. Det är ett stor kabel här. Ja. Men det här kanske blir lite fel. Han kommer ju inte ut så här. Nej, Nej, jag får ju köra en. vi får ställa oss längs med gatan då. Och Om vi släpper på här idag. det här blir tajt. Och det här blir riktigt
site. Eller så får vi ställa oss här. På något sätt. Här, längs med den. Ja. Så får det bli. Ska jag inte göra några långförsök här. Men vi får... Eller så ställer vi oss. Ja, det är kanske nästan bättre att vi ställer oss. Det är ju en ställplats inte långt härifrån som heter 157, va? 154. 154 var det. Ställplats. Ställplats 154. Ja, men då går vi in. Ja, Här blir bra. det blir bra. Nu kör vi. Vi får se om det luktar revben när man går in här. Ja, inte så mycket då faktiskt. Vi ser här. Är det rabatter på det här eller? Ja. Tjena. Tjena. Jädrar. Nu ska vi dricka äppelspritz här tillsammans. Jag har alkoholfritt Tobias. Ja. Så jag får lov att dricka. Precis. Hej, Mats. Skål, skål. Skål Tobias. Fantastiskt. Det är Den så- var riktigt god. Den är fräsch. Det blir fint det här. Ja. Du och Robban har redan börjat smygstarta på revbenen. Jag får hålla koll för att annars tar du slut på allt. Men jag kan inte hålla mig. Jag var så jädra sugen. Jag har ju längtat efter de här revbenen. Nu har vi parkerat oss. Han bara slängde upp kylskåpet för vi ska äta revben och smaska på det och dricka våran äpplesprits till. Så det blir jättegott. Och vet du, det som har varit så himla roligt nu. För att det är ju många som har frågat var man kan köpa äpplespritsen. Och nu finns den att köpa hos Larssons livs i 6-3. Ja, först i Sverige. Jättekul! Ja, det ska bli Så är jätteroligt. du lite nyfiken, åk dit och köp och testa den. Ja, och är du ändå där så köper du lite revben och så blir det en jättebra kombo. Och tanken är nu att vi ska göra lite goda drinkrecept och lite spritsrecept som kommer att komma på vår hemsida och som vi kommer att dela med oss av under kommande både Instagram och film och lite så att man ska också kunna spritsa lite gott, men den är ju jättegod som den är. Ja, fantastiskt god är det. Ja. Nej, men är det okej om jag fortsätter att käka lite eller? Eller? Han har redan sliceat upp dem och jag ska visa. Ja, de är supersmaskiga. Det är de tunna och potatissalladen är också dundergod. Så här är det lite så här dans från Robban. Ska man ha sån här mukbang här nu eller? Ja, men jag vill duka upp en tallrik också då. Oj, det här knarret här. Ja, men vi tar det om en stund då. Nu är vi på väg till ställplatsen. Då ska vi kratta och vi ska steka pannkakor och vi ska ha det mysigt. Och det är sol. Och det är flera gäster på ställplatsen. Tror vi, men de har kanske vaknat och åkt därifrån. Ja, en bil har åkt i alla fall. Det var 2 igår. 2 igår, de skulle gå på Håll käft och ät, vet vi. Våran skylt har försvunnit. Antingen har någon solit eller något. Härligt, det är soligt och fint här. Jag tycker vi kör och ställer oss där borta på 1:an och 2:an någonstans. Idag är det fredag. Kanske kan det någon mer i helgen här. Nu har vi släpet bakom oss med lite grejer i. Jag ska testa att backa in det. Ska jag testa? Ska jag hoppa av? Nej. Mina skills.
Gå i galant. Ja, det blir perfekt här. Jag hoppar av. Så, perfekt. Här ska vi vara idag och kratta lite grenar och grejer som har blåst ner. Men jag tycker det ser ändå rätt bra ut, måste jag säga. Där har ju något som har brakat i stormarna här. Inte så farligt ändå. Med grenarna. Jag ska kratta upp lite här. Det är ju lite mossa på marken så att det är klart. Nu när vi börjar köra, det kommer mer trafik här, så kommer det försvinna. Det är grus här under. Härligt. Idag är det så här riktigt härligt vårväder. Nu kommer ju kidsen här ju. Så jag pekar bara. Titta mina naglar. Titta dina naglar, tjejer. Hallå där. Sandaler. Har du också naglar till det? Blå, ja. Sandaler? Ja. Men du har stövlar med också, va? Nej, Jo. de hade uteskor. Ja, du är såna prinsessbrud, det är ju du. Du är sån... Vi har inte riktiga skor. Jag kollar. Springa. Ja. Om Matilda lägger ner den en gång till så kommer jag att göra det. Ja, okej då. Hon ska... Gabriella, du kan ju springa och hoppa men lyfta på foten så. Ja, då säger du något till mig när jag ska... När jag befinner mig där. Jajamän, ställ dig på. Jag filmar! Nu kör Tilda sitt race. 1, 2, 3. Kada. Nu. Oj, akta ögonen nu. Vad var det för attan? Hopping! Ja. Hopping! Om vi lägger trappan där. Titta på vår. Ja. 1, 2, 3. Juhu! Jag gör det igen så jag ska göra. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. Woo! Du kommer ända upp till himlen ju. Ja. Ja, nu är det Tilda. Hon tar ännu mer sats. 1, 2, 3. Woho! Bravo! När jag gör det. Ja, jag filmar. Missade du att räkna också? Oj, oj. Det blir höjdhoppare här nu. Woo! Oj, oj, oj. Om Matilda kan springa rakt. Vi hejar på dig, Matilda. Magen. Jag filmar. 1, 2, 3. Heja Matilda, heja Matilda, heja Matilda. Yay! Får ni ge varandra en kram nu när ni var så duktiga? Ge varandra en high five. Jag sa hej.
springer till mamma då. Zoe! Kom igen. Ja. Mimma. Ja, Vilma ja. Mimma. Ska du visa ditt spring? Jag fick lite ont i ryggen. Var det lite långsamt? Alltså? Ja. Men tycker du inte mamma kan göra det då? Du kommer. De kommer och springer. Kan inte försöka springa och sen lite försiktigt? Och så trycker du där sen. Så. Oj! Bra! Så du snurrar. Vänta lite Oskar. Jag tror att skon inte riktigt i det. Akta bil! Nej, det där var väl... En pannkåk. Nu ska det bli pannkakslunch här. Här har vi fullt program. Smaskar och njuter i solen. Ladda. Ska vi ladda? Ja. Mm. Men tror vi kan brassa pannkakor på utsidan här. Perfekt. Jag måste bara vispa lite. Här sitter vi och planerar dukning. Idag blir det papptallrikar. Gabriella sorterar gafflar och knivar. Underbart. Och jag dricker efter mig själv. Nej. Vad ska jag med? Här äter vi och har det mysigt nu va? Äntligen lite god mat. Alltid. Underbart att laga mat ute. Alltid. Alltid ja. Alltid. Så den här får vi delat med varandra här. Hej hej! Jag nog det sist vi gjorde vi inte det i stugan. Nu gjorde vi det här istället. Nej. Jag glömde jag av det. Så att jag kommer ihåg att jag sa det. Nu gör vi sista pannkakan. You ain't helping me at all. The memories they all twist and turn. Ja. Work. Ta bort lite gammalt. Lite gammalt bös. Bös. Ja. Vi är här och klipper och fejar lite. Ja, nu är vi lite trötta. Trädgårdsarbete, det är ju som ett träningspass. Det är ju ändå över 700 kvadrat och vi har krattat och vi har gjort det så gott vi har kunnat här nu. Nej, men vi har krattat bort lite torra eller vinterlöv och höstlöv som har legat här under vintern så det ser lite piggare ut innan gräset växer upp. Men nu lämnar vi ställplats Kronhärdet och våra gäster de lämnade för ett par timmar sedan. Ja. Men vi har haft det underbart här. Pannkakor, barnbarn, lek och stoj. Pannkakslunch är aldrig fel. Jag älskar pannkakor. Ja, du älskar det och du ska alltid ha både grädde och glass och allt möjligt. Vadå glass? Det är du som är glassen. Grädde och sylt. Helst ska det vara bacon eller fläsk till också. Ja, det är det du gillar. Ja. Men vet ni, nu ska vi dra vidare någon annanstans. Så vi rullar på. Kanske blir det hem till soffan. Det är nog första gången vi är på AC här i Hemmarö. Underbart.
femkant denna gång. Ytorna finns ju. Kör vi upp genom Fritsla här. Fritsla som man säger. Fritsla. Här inne har ni Cebedas choklad. Där har ni chokladtappas och choklad i massor. Jättemysigt ställe. De har afternoon tea också. Är det öppet? Ja, det är öppet. Då får vi gå in och säga hej här. Ja. Jag ska bara. Här står vi i Fritsla. Nästan utanför Majas delikatesser. Vi var inne och träffade Lotta och tjötade lite med henne och sådär, och vet ni vad? Nu kan ni köpa våran äppelsprits där också. Ja. Perfekt, det är bara en liten gångpromenad från ställplatsen och gå in där och titta på alla hennes goda delikatesser, ostar och allt möjligt. Korvar och det finns jättemycket gott. Och vi blev glada att Lotta ville sälja våran äppelsprits. Mm. Så nu är det andra stället. Det kommer fler ställen. Jättekul! Så när ni är på ställplatsen eller ni är på Husbilslandet, gamla kodat där och tittar på bilar eller något, så släng in. Titta till och se och köp kanske med er en äppelsprits och gör något gott där borta på ställplatsen och bara njut av en underbar helg. Eller vardag, eller vad det är när ni är här. För det ska vi ha nu, va? Nu ska vi ta helg och fira lite härliga... Vi ska fira fredag. Ja, det ska vi göra. Ja. Det har varit härliga dagar. Sommaren är på gång, vädret är underbart. Det är nästan kortbyxväder idag, måste jag säga. För vi har ju inte varit hemma så här jättelänge. Det känns som att vi knappt har packat upp. Men det har varit bråda dagar. Vi har varit iväg och vi har gjort massa saker sedan vi kom hem. Så idag ska vi chilla. Ja, idag ska vi unna oss en chillkväll. Ja. Så det är därför vi inte har filmat så mycket. Nej. Men jag hoppas att ni är överseende med det. Det kommer massa roliga saker. Livet kommer emellan, familjen, det är lite andra grejer man måste fixa med som inte har blivit gjort. Men vi är så glada. Jag tror ni hänger med Ja. på det och förstår det. Det är massa nyheter. Så att sköja platser tror jag också vi kommer att leta upp. Ja, Nu vill vi vara hemma, träffa er följare och göra massa kul event och grejer. Men vi rullar nu, va? Nu drar vi. Ja. God morgon. Nu har vi vaknat upp här i Hofsnäs. Kom igår. Började regna. Och det här är en plats som vi gillar. Vi står på ängen bortanför Hofsnäs herrgård. Flera husbilar här. En verkar åka redan nu. Nej, men det här får vi lite lugn och ro. Men ni ser ju det. Jag tog ut markisen igår. Det kom lite kompisar. Vi satt här och tjötade. Och så började det regna lite. Och jag tog ut markisen. Det regnade inte mycket. Bara lite lätt sådär. Så det var ju mysigt. Sitter ute och snackar. Våra kompisar går hem. Sen är det dags att packa ihop allting. Det sista som åker in efter alla möbler och allting, så är det ju markisen då. Börja veva in den. Oj, jag får ta en snus. Börja veva in den. Och det sista benet skulle ju fällas upp där. Står precis under, så där som man gör, ni vet. Det åker rätt ner. Kattar mig precis här på kinden. Och jag har blött och blött och blött. Och Jeanette, hon har bara skrattat och skrattat och skrattat. Det såg väl väldigt roligt ut. För sen, det slutade ju inte blöda. Och jag orkade inte leta efter ett plåster, så jag gjorde som man gjorde alltid förr. Man tog ett litet papper. Så jag satte en papperslapp här. Jag somnade med papperslappen. Ni ska få se här. God morgon, god morgon. Ifrån Hofsnäs. Och då tänker ni så här, men vad har Robban på kinden? Jag har en liten papperslapp som har fastnat här. Och varför har den gjort det? Papperslappen torkade fast och jag gick runt här i morse och kokade kaffe och så. Men nej, jag fick rycka bort det som ni såg och nej. Scarface now. Ska fånga dagen, det regnar lite.
ska packa ihop. Jag la bara in alla möbler och bordet rätt in i släpet som vi hade med oss. Vi ska ju inte alltid ha med oss släpet, men igår var det rätt skönt att ha med sig det, för jag behövde inte ens packa ihop bordet. Det var bara rätt in. Så det får jag ta tag i nu. Och sen ska vi väl fånga dagen så gott det går i regnet. Nej, dags att sätta igång. Jeanette, nu får du gå upp. Nu kan du inte ligga kvar där borta. Jeanette. Ska hon gärna sova rädd nu? Ja. Ja. Nej. Ja. Nej, ut och... Ja, det regnar. Ja. Ingenting att be för. Jag står här i köket nu. Jag behöver hjälp. Det är så här, våran vattenpump. Den chippar efter andad hela tiden. Nej men, ja, gjorde jag nu igen. Den går igång. Stängs av. Det är precis som att det är luft i systemet, men det tror jag inte det är. Är det att den är kass? Måste jag byta vattenpumpen? Förstår ni vad jag menar? Den går igång så här lite hela tiden. Kanske med 10 minuters mellanrum på nätterna. Så jag har gått upp och stängt av vattenpumpen. Men är det dags att byta vattenpump? Vi använder ju vatten och duschar och ganska mycket när vi är iväg och så. Jag behöver bara hjälp. Är det något annat som det kan vara fel på? Eller är det att vi har slitit ut en vattenpump? Vilket inte hade varit konstigt i så fall. Har du haft samma problem? Att denna försöker trycka upp trycket, tror jag den gör. Skriv i kommentarsfältet. Robba, dags att byta vattenpump. Eller vad det nu, om det är någonting annat. Hjälp! Här sitter vi i vår älskade blåtis och bara kuckelikurar och pratar. Vi tänkte faktiskt på en sak, att den här filmen har blivit väldigt konstig kanske. Hoppig, svängig. Men så har livet varit för oss sedan vi kom hem till Sverige. Det har åkt kors och tvärs och högt och lågt. Vi hade ju problem med Blackie, bilen som jag skrev i min blogg. Ja, det har varit massa roligt och ledsamheter. Ja. Och upp och ner. Ja, vi har varit högt och lågt och vi har flängt fram och tillbaka. Men gjort så himla mycket roliga saker på många olika platser. Samtidigt som vi har träffat familj och barn och varit på kalas och har faktiskt gjort lite små projekt och lite jobb, och det här med våran sprits är jättekul. Och 2 föreläsningar har vi hunnit med. Ja, det har varit mycket, och jag förstår att jag menar att jag tror att ni förstår att vi inte har hunnit att få ut så mycket filmer. Så, men det ska bli lite mer ordning och reda på det i fortsättningen. Men vi tänkte också så här, det är ju en grej som vi vill berätta lite mer om. När vi satt i Spanien vid en sjö en härlig dag, så berättade vi för er om att vi höll på med ett litet kul projekt. Och det projektet är ju ute nu. Och vissa av er har säkert sett det. Och vad heter projektet då? Det heter ju mycampfire.se. Nej, bara mycampfire. Ja. Vi finns på Instagram, vi finns på Facebook. Du kan söka det på... Länken är mycampfire.se och så hittar ni oss på dels Instagram, Facebook, men och på också nätet. På Google och Safari. Och man kan göra en liten app utifrån webbplatsen. Och det finns instruktioner hur man gör det på Instagram och Facebook. Så kolla in där om ni är nyfikna. Och vi lägger upp en liten app på er telefon. Så är det lättare att komma tillbaka. Den ligger på hemskärmen. Det är jätteenkelt. Ja. Och vad är då My Campfire då? Ja, vad är det vi håller på och bygger? Tillsammans med Vanlife med guldkant kan jag säga. Det är ju vi som skapar det ihop. Maria och Fredrik och jag och Jeanette. Men vad är det? Jo, men vi tycker att allting inom det mobila livet är väldigt spretigt. Det är väldigt många olika grupper på Facebook och det är svårt att hitta allting. Vi vill försöka få in det till en community där vi är vänner och
är glada och trevliga och delar med oss av platser. Av livet på jul. Alltså alla som älskar, den är till för alla som älskar livet på jul. Husvagnar, vans, plåthusbyggen höll jag på att säga. Husbilar, takdeltare, ja, allt möjligt. Alla som älskar att resa och faktiskt vill träffas och göra saker ihop och få tips och dela med sig av rutter till exempel. För det är en sån sak. Skapa checklistor. Alltså det kommer att komma mer funktioner på appen eller på webbplatsen. Mer och mer. Och vi har flera möten i veckan som också har tagit mycket av våran tid. Ja, men det är ju roliga grejer. Så men det är roliga saker, men därför så blir det lite så här att vi grejar och håller på och flänger, därför blir det lite spretigt, det är det jag ville förklara. Ja. Men en grej som vi tycker är, eller det är många grejer, men just det där med träffar. Vi har fått jättemycket frågor genom åren. Hur hittar man träffarna? Jag vill också gå på en träff. Alltså det är så svårt för många och vi vill försöka samla träffarna. Men vi har också kommentarerna och mycket var ju så här, många har ju sagt också att man vill gå på en träff, men då kanske man säger, men du hittar träffen på Facebook där och där i den gruppen och så, men då så säger de folk så här att men jag känner ju ingen där och jag vet inte om jag kan liksom bara klicka och anmäla mig. Och jag tror att många kan känna igen sig i den känslan att man vet inte om det är okej att man bara anmäler sig. Och det är det här inne på My Campfire. För där inne är vi alla vänner och det som finns där, det delar vi med oss av. Om man vill. Om man vill, ja. Och sen, jag är väl själv sån, känner man ingen. Men det finns information om träffarna, vem man tar kontakt med. Om det är en gratis träff eller om det kostar att man får köpa ställplats eller någonting. Tanken är ju i förlängningen att vill man skapa en träff eller ha en träff så ska man kunna lägga in en träff här. I början är det vi, så får man skicka information till info@mycampfire.se och så lägger vi in dem. Men i förlängningen är ju tanken att alla träffarna ska vara här. Och det finns en rullista, trycker, det finns information, vart, när, datum, vad som händer på den träffen. Hur man anmäler sig. Ja. Så att det känns så himla roligt och vi kommer också försöka få till egna träffar, alltså My Campfire-träffar tillsammans med er som vill vara med och där vi delar liksom också tips och tricks och kanske också försöker att ha lite sån här workshops som man säger där vi hjälps åt och om det är någon funktion man kanske tycker att jag vill lära mig lite mer hur jag kan planera min rutt och planera resor eller förkovra sig i det här. Så att då kommer vi att prata mycket om det och hjälpas åt. Det fantastiska är att du kanske har gjort en resa, vi säger Tyskland. Du har lagt in dina stopp, du har den där. Och så sitter man och pratar med kompisar. Ja, vi ska åka till Tyskland här om 3 veckor och vi vet inte riktigt vad vi ska göra. Då kan du ta din tripp och dela med dig till din My Campfire-vän, kompis. Ja, men gå in och titta på min resa. Min planering var så här gjorde vi. Sen behöver man ju inte göra det, men man får tips. Ja. Och det är ju, du kan lägga in restaurangbesök, museum, man kan lägga in hela det här stoppet att du börjar kanske från Malmö, du ska ner ända till München, du ska åka färjan får givetvis vara med. Tider, kilometer, allting finns med. Och en annan rolig grej, statistiken sen. Vilka länder, hur mycket har det kostat? I resedagboken, om du loggar dina platser på varje ställe du är och sover och så och du lägger in pris, så kommer du kunna ta fram statistik över vad din semesterresa kostar totalt utan att du behöver föra någon dagbok extra någon annanstans eller så. Hej. Så det kan ju vara många som tycker det och det är många som vill veta vad kostar det och det är jättebra för man vill planera en resa. Man har kanske en budget som man vill lägga på sin semester. Och då kan det vara fiffigt att få lite tips. Vad kostar den här resan egentligen? Och sen är det just det att du kan planera din resa, du kan boka dina campingar, du kan lägga in bokningsnummer, kontaktuppgifter till campingen. Allting finns på ett och samma ställe. Du har även din egna profil där du har ditt fordon. Vad väger mitt fordon? Vad har jag för utrustning? Alltså det är lätt att komma åt om man blir stannad någonstans. Åh herregud, vad är det för uppgifter jag har på min bil? Bara gå in och titta på din profil. Där har du ditt fordon, vad du har. Så här sitter vi
och jobbar mycket. Det kommer in nya medlemmar hela tiden, det bara rasslar på. Det vi önskar att man lägger in lite bilder på varje ställe, för det lockar ju andra att gå in och titta. Du kan gilla, kommentera platsen. Du kan vara inne på Lasse Gunnarsson som var på ett ställe. Där har ju vi också varit. Du kan ju en tumme upp, skriva en kommentar. Var ni på det bryggeriet eller var ni på den vinhandlaren eller vinodlaren eller vingården när ni var där? Där var vi. Då ger man tips till varandra, för nästa gång man kommer dit, men då har du fått flera tips. Det går också att lägga in en länk i kommentarsfältet, så då på så sätt så kan man verkligen tipsa varandra på var man hittar den bästa räkmackan till exempel. Så det är grejer det. Är det räkmackan eller ska vi slänga in lite snitsel? Ja, vem vet? Snitslar kanske blir målfritt eller råbiffar. Ja, men ni vet sånt där som man bara känner att det där kaféet, där har de smaskiga grejer. Nej, men det är så himla mysigt det här liksom, att vi kan dela med oss av såna här guldkorn och man brukar alltid säga smultronställen, men liksom jag tycker det är roligt att säga guldkorn. Ja, men visst är det. Och sen är ju tanken att vi bygger ju nu, det är mycket som behöver tänkas på, men vi ska ha kanske lite recept, vi ska ha inspiration. Man vill komma in i den här gemenskapen med oss alla andra och liksom bläddra och hitta på vad ska vi åka till helgen. Ja, men kolla på vad kompisarna har varit innan och det är ju det handlar om. Ja, faktiskt har vi pratat om att i framtiden också ska du kunna söka upp om det är någon som är på samma ort eller samma plats. Och så kanske så känner man att nej, jag har ingen lust att sitta själv här ikväll. Ska vi kolla om det är någon som är nära oss? Är det någon vän som är nära? Ja, det är kul. Även i ganska snar framtid så ska vi ha en marketplace. Vi alla har campingprylar, kanske fordon till och med, som vi vill sälja. Och i det här communityt så ska du även kunna göra det. Vi lägger upp det, eller du lägger upp det eller skickar info och vi lägger upp det. Men sen får ni själva sköta kontakten, våra pengar och hit och dit, för där är ju inte vi med. Men det är ändå skönt att... Det blir en liten prylmarknad i campingprylar, tänker vi ju då såklart. Ja, det är ju dömt att sälja ett piano. Vem vet? Ja. Nej, men det är mycket som händer. Så gå gärna in på mycampfire.se, kolla runt och starta din profil. För det hade varit jättekul att se dig där. Börja bygga din profil och titta runt. Och är det några frågor så får ni höra av er. Antingen till oss eller till Marie och Fredrik på Vanlife med guldkant. Så, eller info@mycampfire. Ja, det finns ju på plattformen. Ja. Så att, det finns kontaktformen där. Det är bara att klicka där så hittar ni in vad ni ska höra av er till. Längst ner här på sidan så står det om oss, kontakt, allting, frågor och svar. Och Fredrik som är en fantastisk byggare, han har även lagt in lite mallar med Marie. Om det är någonting, frågor och svar. Hjälper inte de er så hör av er bara. Du kan öppna den här så kan vi bara visa hur den ser ut lite. Vi kan trycka där. Vad är My Campfire? Vem är My Campfire till för? Ja, det är massa grejer här som vi har lagt in som man bara kan klicka. Fantastiskt. Och mina resor, nu är det ju Jeanettes resor. Jag som är inloggad. Resedagbok här. Det är enkelt. Man börjar här uppe, lägg till en logg. Vart, datum, vill besöka igen. Och så här har vi fullständig statistik. Här har vi Ulricehamn, här träffar vi Linda och Per, Reiselinda. Där hade vi ett stopp. Det kanske inte syns så bra på skärmen här, men jag tycker det hade varit jätteroligt om ni ville gå in och titta, skapa en profil och skriva en kommentar om vad ni tycker och om det är någonting ni saknar som ni tänker på, där fick jag en idé, det skulle vara kul att ha med. Så kom med den idén till oss så kan vi ju bygga det här tillsammans på något sätt, att vi får ta med oss era idéer och se om det är möjligt att få in här. Så tanken är ju att man lägger en liten bild på sig. Många väljer att inte göra det, men det är blandat här. Det kommer in mer och mer. Sidan växer. Vi blir bara mer och mer vänner. Och det är ju meningen. Vi kommer ha en lite mer introduktion på Boråsträffen är tanken. Att jag och Marie ska stå och dema den och förklara mer. Och våra egna träffar där vi kommer ha lite workshops och förklara.
Vi är så glada att vara hemma i Sverige nu. Det känns så fantastiskt skönt att träffa följarna här ute i Sverige. Och idag regnade det så det är inte lika roligt. Så det var några följare som stod bredvid oss här igår som kingsade och vi hejade på dem. Men de har redan åkt nu. De ville nå hemåt eller göra någonting annat. Lämna platsen här för det är blött i marken. Så vi ska också åka hemåt. Och tacka för den här snurriga filmen. Men i framtiden så kommer det bli stugeliv och plåtisliv. Vi kommer varva vad som händer i våra liv. Inte bara kanske när vi är ute med plåtisen, det är även hemma vid. Ja, och som ni har sett nu har vi ju lekt med barnbarn och varit på ställplatsen och krattat och höll på. Så att det händer mycket kring oss. Och jag hoppas att ni tycker det är kul och vill fortsätta följa med oss. Men resa, det kommer vi att göra. Ja. Och inspirera, för det är det vi älskar. Men vi tackar väl för denna vecka, känner jag. Absolut. Glöm nu inte gilla, kommentera och prenumerera och hjälp mig med vattenpumpen för Guds skull. Behöver jag byta den eller inte? Vi syns nästa vecka igen. Ja, det gör vi. Ha det gott nu. Hej då! Hej hej!